Men när man pratar med människor, då finns det ju det här problemet att ibland är det flera som hör vad man säger. Och det är ett jätteproblem. För vi har en programvara inom oss som kallas för pluralistisk ignorans. Och den säger att om fler människor hör någonting, eller om fler människor får samma mejl, eller om fler människor på företaget ser någonting, så förändras allt. Jag tänkte ta ett exempel. Jag köpte en ny bil för en tid sedan. En ny Audi A4. Jättefina bilar. Och sen så när jag hade kört bilen några dagar så märkte jag att det är fel på högtalarna. Trist. Så jag ringer till verkstaden. Du, det är fel på högtalarna. Och då säger han, ja men inga problem. Vi har väldigt lång väntetid. Kan du vänta några månader för att det är bara fel på högtalarna? Ja okej, okay, det är väl okej. Okay, för att det är viktigare kanske att laga bilar som inte rullar. Några månader gick. Jag lämnade in bilen på verkstaden. Och sen när jag hämtade den så provkörde jag självklart bilstereon. Då märker jag, shit, de har inte fixat högtalarna. Och det är sånt som händer. Det är också säkert lämna in grejer på lagning och de fixar det inte. Då ringer jag självklart tillbaka och säger, du, de har inte fixat det här. Oj, oj, vad tråkigt. Ja, du vet, du får nog vänta några månader till då, för det var ju väldigt långa väntetider. Och då sa jag, men det tänker jag inte göra nu, för nu har jag väntat 3 månader. Nu har ni fått det chans. Nu får ni fixa det nu. Nej, tyvärr, jag kan ingen göra. Du får skriva ett brev till ledningen då. Okej, okay. Så jag skrev ett mejl som jag kallade för välkommen till verkligheten. Där jag skrev precis det jag berättat. Och sen är det bara lite sattjantig också. Jag skrev det att jag är själv vd för ett bolag. Jag håller på att forska om det här med service och kommunikation. Jag håller på att skriva en bok i ämnet. Jag tänkte så här, för ni vet. Så det blev lite helikoptrar och lite limousiner och så vidare. Jag får svar från Audi och hon säger, oj, oj, det här tar vi på jättestort allvar. Oj, oj, det, våra kunder är det viktigaste vi har och så här ska det ju inte vara. Och för att visa hur viktigt det här är så har jag mejlat det här brevet eller e-brevet till hela ledningsgruppen för Audi Sverige. Och då blev ju ena delen av mig blev ju helt överlycklig. Då såg jag helikoptrarna, limousinerna framför mig. Men den andra delen av mig blev jättebekymrad. För nu har hon aktiverat pluralistisk ignorans. Och det är en matematisk formel. Alltså det är obegripligt. Men vi har en matematisk formel som följer en så kallad regressionskurva som ser ut så här. Så att om en person ser något så är det väldigt hög sannolikhet. Ser två någonting eller får ett mejl 3, 4, 5, 6 och så vidare. Och vid nivån 5 så är det bara 30% sannolikhet att någon av de 5 kommer ringa mig. Och det tycker man är konstigt, för egentligen borde alla de 5 i ledningsgruppen höra av sig och mejla. Du, hur gick det med din bil? Har du fått den fixad? Och så skulle jag säga så här, du är nummer 3 nu från ledningsgruppen som ringer. Nej, det är fixat eller det är inte fixat. Ingen hörde av sig. Det gick en vecka, det gick en månad, det gick 2 månader, det gick 3 månader, det gick 4 månader. Jag var galen. En fredag eftermiddag ringer jag till vd för Sverige och frågar, vad i helvete håller ni på med? Och han säger förstås, oj. Är det där med? Menar du att ingen hört av sig? Gud vad konstigt. Hela ledningsgruppen fick ju. Oj vad konstigt. Oj. Det har visst fallit mellan stolarna. Och det här är så vanligt på företag. Att saker och ting faller mellan stolarna. För vi vet inte att den här programvaran finns. Så fort någon person ser det så minskar sannolikheten att någon ska göra det. Och det här gäller i hemmet. Det gäller i lunchrummet. Det gäller i vänskapet, desto fler vänner man har. Men skulle inte du ringa? Nej, men jag trodde du. Har inte du kollat? Nej, men var det jag som skulle göra? Varför, vadå? Och så börjar den här diskussionen och man börjar liksom tvista om vem som är ansvarig. Och då är det frågan, hur ska man då göra? Jo, då har forskarna som har tittat på det här med biologi och programvara sett att det finns ett enkelt knep. Och då tänkte jag beskriva hur den här forskningen går till. Då har man gjort den forskningen på badstränder. Och skälet till att man har gjort den på badstränder det är för där finns det ganska mycket människor som ser olika saker. Så man bad en barnfamilj gå ner på stranden, lämna sina värdesaker där och gå ner och bada. Under tiden bad man en tjuv komma och sno alla deras grejer. Och det man ville se var hur många är det som reagerar. Och när det är fler än 10 som ser någonting så är det ungefär 20% sannolikhet för att man reagerar. De andra 80% som inte reagerar, då frågar man, men varför gjorde du ingenting? Ja, då säger folk att, nej, jag förstod inte att det var tjuv. Jag trodde att någon som kom och hämtade grejen. Kanske man var bekant. Alltså man förnekade. Det andra var att, är man så dum som man lämnar sina värdesaker? Det förstår vi vem som helst. Det kan man inte göra. Då är det lika bra man blir av med grejerna. Vi kan inte göra det. Så ser samhället ut. Lämnar man grejer fram, då blir man av med det. Det vill säga man la skulden på mamman. Och så fanns det då den tredje gruppen som sa att, nej, men jag var rädd. Jag vågade inte. Det har man ju hört springa efter en tjuv. Han kunde ju hugga ner mig. Vadå? Är du tokig? Varför skulle jag göra det? Varför skulle jag riskera mitt liv för en främling?
Och då ville man då se hur kan man ändra, hur kan man deaktivera den här programvaran som har gjort om studierna, nya människor, ny badstrand. Men innan mamman gick ner gjorde hon en liten skillnad. Hon bad dem som satt runt omkring, ursäkta, jag ska gå ner och bada med barnen. Jag lämnar mina värdesaker här. Skulle du bara kunna hålla ett öga på dem medan jag badar? När tjuven kom så reagerade 95% av alla i omgivningen. Och då frågade man ju ändå, varför gjorde du det? Var du inte rädd? Tyckte du inte hon var dum som att lämna sina värdesaker? Jo, de var rädda och de tyckte hon var urkorkad. Men jag kände ansvar. Hon hade ju bett mig att hålla koll på hennes grejer. Och tänk, alltså, kan du förstå vilken skillnad det betyder att be varandra om saker och ting? Det är en enorm skillnad. I äktenskapet, eller i ledarskapet, eller i föräldraskapet. Men vi blir lite äcklade. Ska man, jag menar som han vd för alldeles här. Ska han behöva be någon i ledningsgruppen att kontakta mig? Det borde väl ingå i deras arbete, tänkte jag. Och min fru, hon blir ju äcklad. Ska man behöva be dig, Thomas, att gå ut med soporna? Någon gång kan du väl överraska och gå ut med soporna? Du gör ju aldrig det. Och då säger jag så här, men just därför. Varför sitter du och tror att jag ska gå ut med soporna? Jag gör ju aldrig det. Men Thomas, någon gång kan du överraska. Och vi bygger upp de här förväntningarna. Jag kanske ibland tänker så här, men gud, någon gång kan hon överraska med sexiga underkläder och så vidare. Och så blir jag förbannat här, nej, jag är så tråkig fru. Alltså, aldrig, någon gång kunde hon ändå överraska med sexiga underkläder. Aldrig gör det här. Och så går man irriterad och blir förbannad, man blir sur och så vidare. Istället för att be henne, så här, älskling, någon gång vore det kul om du kunde överraska med lite sexiga underkläder och så vidare. Och då säger hon, och jag har gjort det här, jag har bett henne. Och då säger hon, vad bra att du sa det, jag har aldrig tänkt på, vad jättebra att du sa till. Och samma sak är när hon påminner mig om soporna. Jättebra, men jag tänkte inte alls på soporna. Det ligger inte alls i min programvara att göra det. Och då ber man varandra. Och det blir så mycket roligare, tycker jag. Både äktenskapet och föräldraskapet och ledarskapet. Att man börjar be varandra.